er och välkomna till en ny video här på min fantastiska kanal. Idag ska jag göra en video där jag berättar om folk som folk gör som jag stör mig på. Och det här är min åsikt. Det här är saker som jag stör mig på. Du kanske inte stör på det, men jag gör det. Därför har jag valt att göra en video om det och ta inte illa upp. Jag gör ingen pik emot någon. Det är... alltså, ta inte illa upp. Okej, bara. Okej, bra. Fine. Nu hoppar vi in i videon. Vi kör igång direkt. Och jag har skrivit upp här på telefonen. Som vanligt. Folk som smaskar. Alltså. Alltså visst, jag kan också göra det. Ibland. Det beror på vad jag äter för någonting. Men liksom, det finns folk som verkligen trycker upp tungan i gommesmör. Alltså, nej, jag vet inte. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Alltså, jag klarar inte av det bara. Folk som trycker upp sin tunga i gommen. Tror jag de gör. Jag vet inte. Det bara låter jävligt äckligt. Och när jag sitter med någon som smaskar så där jävla mycket, så tappar jag aptiten. Folk som skyller på sin ADHD. Alltså, finns det något värre än det? Det är så här, de springer runt överallt. De kan inte sitta still. De sitter och viftar med benen så här. Bara, ah, jag har ADHD, det är därför jag sitter så här. Och som om jag bryr mig att du har ADHD. Du stör mig för att du sitter så här med ditt jävla ben. Jag kommer ihåg, det fanns en tjej i klassen. Hon hade typ ADHD. Så hon fick ju sitta och hålla på med telefonen. Hon fick gå runt så här och bara, ja, men hon får göra det för hon har ADHD. Jaha. Så du måste ha ADHD för att du ska få göra en massa grejer. Okej. Nej! Nej, bara nej. Bara för att du har ADHD så behöver det betyda att du får göra allting. Okej? Okay? Folk som tittar ner i hans kundkorg när man möter dem på affären. Finns det någon mer störande, eller? Det är så här, du går på affären, går på Ica. Möter dem. Hej, hej, hej. Kolla ner i kundkorgen. Jaha, vad ska du äta idag då? Skit i det du. Ska jag gå runt och kolla i din jävla kundkorg eller? Nej. Jag kan väl inte vara den enda som hatar det. Det här är faktiskt en pik. Det här är en pik emot min kära karl. Min framtida man. Han är en riktig ordpolis. För det är så här. Jag är från Gnivsta. Och min familj, vi säger inte hans. Vi säger hanses. Typ. Det är hanses telefon. Vi säger inte det är hans telefon, vi säger det är hanses telefon. Och det ska han rätta mig på. Bara, nej, det heter hans. Inte hanses. Bara, men, du fattar ju vad jag menar, varför ska du ens rätta till mig? Det är samma, jag säger förrådet. Han bara, det heter förrådet. Ja, men fortfarande, du fattar ju i alla fall vad jag menar. Varför ska du rätta mig? När du ändå förstår vad jag menar. Samma, jag säger sklett. Han bara, det heter skelett. Ja, men... ja, han säger inte ju sådär, skelett. Eller förråd. Men ni förstår liksom principen. Jag säger förråd, jag säger sklett, jag säger hanses. Det är bara så. Kalle Ponken, om du tittar på det här, du ska gifta dig med mig, bara lär dig hur jag pratar, okej? Okay? Folk som stannar mitt i gången på Ica, bara för att de möter på någon som de känner. Eller bara stannar mitt i gången, bara då liksom. Går liksom så här. Bara gå för fan! Stå inte still! Bara gå! Oh my god! Oh.
Liksom, om du känner för att du ska stanna och prata med någon som du har mött på, som du känner, gå in åt sidan då för fan, stanna inte mitt i vägen. Nästa, det är folk som inte blinkar i trafiken. Oh my god! Oh. Ni som inte har körkort, ni kanske inte kan relatera till det här. Att man blir så jävla irriterad, men ni som har körkort, ni vet. Man blir så jävla irriterad på att de inte blinkar. Man bara, du har en spak på vänster sida som du kan trycka upp eller trycka ner. Så blinkar du. Och ibland kan jag bli så här, jag kan bli så jävla less på folk som inte ens blinkar ibland. Om jag liksom har kört i stan typ hela jävla dagen och det är ingen jävel som blinkar, då kan jag bli så här, nej men då blinkar inte jag heller. Då får man ju de här jävla dävade mot sig och sura miner och folk som tutar på mig för att inte jag blinkar. Men vad fan, du blinkar ju inte. Åh. Folk som bara skriver OK. Okej, okejs. Vad är ditt problem? Varför är du arg på mig? Kan du förklara det för mig? Den tanken får jag när någon skriver så till mig. Om man skriver okej, OKI och så är glaggubbe, då är det såhär, okej. Istället för okej. OK. Okej. Det är såhär, bitch, what is your problem? Jag har också skrivit OK, okej. Men då är det såhär, då har jag varit irriterad, för jag är en sån här person. Jag ska visa ganska klart och tydligt att jag är irriterad, så är det bara. Är hemma, bråkar med Kalle. För att jag ska visa att jag är irriterad, om inte han är i samma rum som mig, då måste jag smälla i, vad heter det, köksskåpen. För att han ska höra att jag är sur, irriterad. Så därför kan jag också skriva OK, okej eller något sånt där. Bara för att visa att jag är irriterad. Om jag skriver okej och så är glad gubbe, då är jag inte irriterad. Då är det såhär, okej. Folk som inte kastar smörkniv eller osthyveln eller vad fan som helst i disken när du har använt den. Att de liksom lägger tillbaka det på, ja men så smörkniven, att du lägger tillbaka det på smörpaketet och in i kylen. Det är så här, är du äcklig? Varför gör man det? Kan du förklara det för mig? Om du gör det, kan du förklara för mig varför gör du det? Alltså, jag vet inte, jag tycker sånt är så jävla äckligt. Det är samma med man som klipper liksom hål i smörpaketet och låter liksom smörkniven ligga kvar i paketet och så är det liksom en jävla nej. Äg du bara en smörkniv? Äg du bara en osthyvel? Diska den då emellanåt innan du ska bredda nästa macka senare under dagen. Folk som har ljudet på sin telefon stör mig. När de typ sitter och håller på med Snapchat. Ska först ha med den där jävla kameran, klick. Och sen här man bara klick, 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 klick. Alltså. Det psykar mig. Det tär på mitt psyke av att höra det ljudet. Det är samma, sitter och skriver med någon på Facebook eller sms eller vad fan som helst. Stäng av ljudet! För det är liksom, när du vet, ja men man vet ju i stort sett när man, om man kommer skriva med den personen ett tag. Ja men stäng av ljudet då. När du inte ska sitta och hålla på och skriva med någon hur länge som helst, då kan du ha ljudet på. Men när du ska sitta och skriva med någon hur länge som helst, stäng av ljudet! Det här är det äckligaste jag vet. Jag var likadan själv förut för många år sedan. Folk som inte stänger toalocket innan de spolar.
Oavsett om du har gjort nummer ett eller nummer två, så ska man fan stänga locket innan man spolar. Åh gud, alltså jag tycker det är så äckligt. Jag var själv sådär för att ja, men jag kunde glömma att fälla ner locket innan jag spolade. Sen läste jag en jävla artikel som gjorde så att locket ska stängas varje gång jag spolar. För när du bajsar eller kissar eller vad, ja men fan vet jag, när du spolar så kommer massa bajsbakterier upp från toaletten och du står där, då blir det att du andas ju in det, din handduk hänger där, din handduk får massa bajsbakterier på sig. Alltså det är äckligt. Din toarulle hänger precis bredvid din toalett. Det kommer bajspartiklar på den. Alltså jag tycker det är jätteäckligt. Alltså, tänk på det nästa gång. Stäng locket innan ni spolar. Men ja, det var i alla fall allt för den här videon. Ja, jag vill försöka sprida lite glädje och positivitet på den här kanalen. Men jag måste ju bara få ut mig ibland, okej? Man måste få ut sina känslor. Låt dem flöda ut. Ja. Så hörs vi nästa. Ha det king! Hejdå!